Ja, du kan komma in. Ja, hej. Det var angående din provpredikan, ja. Du kan slå dig ner. Tack. Ja, jag vill säga att jag tyckte det här gick jättebra för din del. Det var inspirerande, vill jag säga. Det kändes att du kände liksom hur du pratade om. Och de proven du gjort tidigare, det har också gått jättebra. Så det är egentligen bara ett litet problem. Och det är att du är lite för religiös helt enkelt. Religiös? Ja, jo, alltså. Det här med att tro på Gud, det är en bra sak om du ska vara en präst, uppenbarligen. Men jag tycker du överdriver lite. För religiös skull. Nej. Du var helt enkelt bara jättedålig. Gå Vad säger härifrån. Gå, jag vill aldrig se dig här igen. Försvinn. Och glöm inte att lägga pengar i kollekten på vägen ut. Din kuk.